Karlstad ska vara en stad med toppkvalitet vad det gäller utbildning. Och det handlar om att redan från barnomsorgen, det vill säga när vi tar hand om våra små barn, så ska man veta att här är en kvalitet som är den absolut bästa. Man ska veta att när barnen går i grundskolan, mellanstadie, högstadie, så är det en skola som har en kvalitet som är jättebra. Sverige behöver jobba är en slogan som vi hör allt mer i valrörelsen. Vad menas med det och varför vi tycker att det är viktigt, vi moderater? Jo, det är att ha ett jobb. Det handlar om faktiskt att ha en frihet, en möjlighet att inte vara beroende av att ha ett bidrag eller vara beroende av andra.